Jag visste att det skulle bli så här. Jag hade hoppats på att hon inte skulle komma alls. Jag ska bara komma över. Förlåt. Det hade typ varit bättre. För här sitter vi på picknick med hela klassen och deras föräldrar. Och så kommer hon in alldeles för sent. Och dessutom märkte att hon har druckit. Mamma var aldrig så här förut. Men nu dricker hon ganska ofta. Och då blir hon fett pinsam. Jag skäms typ över att hon är min mamma. Samtidigt som hon är den enda förälder jag har. Jag skulle önska att mina kompisar aldrig skulle veta att de blir så här. Men nu vet alla. Alltså jag orkar inte prata om det här med dem. Mamma verkar i alla fall inte fatta något hur jag känner. Vem ska så mysigt i sommar du och jag? Men lägg av! Så hur ska jag få henne att förstå det? Men, hallå? Bastian, kom igen! Alltså,